Tjena och välkomna till min kanal. Vad hittar vi på idag? Jag tänkte vi skulle bygga sidepipe på driftbilen. Vi tar en titt. Tanken är att vi ska få ut blåset här mitt i dekalen. Då får vi ta bort dem. Bygger upp ett rör så från golvet. Får den följa dörren. Och sen rätt ut så va. Varför jag ska göra så här ska jag visa nu. Jag har ju avgassystemet idag. Innan hade jag det hela vägen ut bakom som man har original på bilen. Problemet med det är att skulle jag walltappa eller köra in i väggen om man säger och vika avgassystemet så blir det pluggat och det är inte jättebra. Och där jag har det nu riskerar man ju att det slår lågor och då har man ju bränsletanken ovanför, det är inte så lämpligt kanske. Så då tycker jag att det är smidigast att bygga ut det på sidan och det är jävligt häftigt om inte annat. Vi har även en Volvo S40 utanför som ska repareras lite, det är misständer. Vi har provat lite att felsöka felkoder igår men vi fick inte fram någonting. Och vi provar att byta tändspolar och tankat lite etanol för att se om det är kondens i tanken, men ingenting hjälper. Så vi tänkte rulla bort till skroten idag och provmontera lite olika delar för att se om vi hittar felet. Så ni får hänga med på det. Mot skroten. Let's go. Real power. Back to the skrot to find some fresh tändkablar. Back to the... Jag vill bara prova. Jag blir mekaniker eller? Master mechanic grejer. Håller vi tummarna att det funkar? Fan med! Ska jag prova luftmassamätaren eller? Ja, den är ju bytt sen innan. Alltså, vi må pröva. Ja, Jag har varit på skroten en vända och provat byta. Vad har vi bytt? Tändkablar, svänghjulsgivare och luftmassamätare. Det blev ingen skillnad. Så nu går vi tillbaka till punkt 1 där vi tror att det är kondens i tanken. Så vi kör en sväng. En ordentlig sväng så den får komma upp i temperatur ordentligt, så får vi se om det hjälper. Checka lite glass. Yeah. Spana lite hose. Hur länge har vi kört? 10 minuter. 10 minuter körning. Vi kör kok. Vi märkte att temperaturen gick upp till rött. Så vi ska kolla kylan. Så här ser det ut just nu. Det är varmt där då. Vi slänger i ett ägg eller koka lite. Vill ni ha en jävligt bra bil, köp S40. Helst de 2,0T turbomotorerna, chippar dem lite så de går bra. Den var ju inte jättekall den jävla slangen. Oh ja, inga problem. Det är redan innan jul. Ingen varmluft här. Det står ju bara ingen varmluft i fläkten.
Och lufta lite till. Det var definitivt någonting hårt i slangen här alltså. Det är ju något jävla klägg i hela skiten. Ja. Jag tryckte ju sönder någonting här precis. Ja, det är det jag menar. Nu när vi känner på slangarna så känner vi att det är någonting inuti. Vi misstänker att de har blandat blå och röd glykol. Det är något klägg eller vi trodde först att det var is, men det är nog antagligen kladd i slangarna som stoppar upp helt enkelt. Helst skulle man ju tömma kylan och rengöra ordentligt. Men ja, det är som det är. Planen nu är ju att ta med oss några flaskor vatten. Så kör vi vidare, får vi se hur det lirar. Vi har fått in lite värme i kupén nu i alla fall, så det är ju positivt. Ja, det är andra stoppet. Koka motorn igen. Tredje stoppet. Sådär, då var vi tillbaka. Vi kom tillbaka till garaget med nöd och näppe. S40 är rätt körd. Vi konstaterar att det är topplockspackningen som är gången, för den trycker in vatten i ena cylindern. Ganska mycket vatten eftersom vi fick fylla på 1 liter per mil ungefär. Så det är topplockspackningsbyte på den, och det tror jag inte vi kostar på oss. Så vi bygger avgassystem nu, så vi drar och köper lite rörböjar. Ska vi bort dekalen. Låt bakaxeldelen. Fyra dekal ryker. Sitter ju en på andra sidan också, så det... Sådär. Nu var klibbarna borta. Lite klister kvar, men det får hitta, tror jag. Det gör ju ingenting. Det kommer ändå sitta en plåt här över sen. Så vi borrar ett hål. Skiter nog att göra det så noga här. Jag sågar bara ut ett hål så rör det får plats. För det kommer ändå vara en plåt här över. Så gör vi hålet lite noggrannare på den sen. Sådär. Jag har gjort ett hål i dörren, så nu tänkte jag att vi ska få se lite hur det kommer bli. Stoppa in det här. Ja. Ge en liten blick på hur det kommer se ut. Sådär, och vi lyfter upp bilen. Jag har gjort ett litet hål nu. Ni kanske inte ser, men... Nej, det syns inte. Tanken är i alla fall att såga ett hål här nu, så vi får upp en 90-böj som vi sedan kopplar på här tillsammans med ett flexrör och en V-bandsklämma. Och Kalmar läns största muppar anlänt till garaget också. Sådär, här har vi ett hål i golvet. Tanken att vi ska få ett rör, sitta något i stil med det där. Gör vi här nu då? Det var fel bit. Jag vill ju gärna inte ha in avgaserna i kupén, va?
Det var första partiet det. Prova så det blir. Kommer pipan ut här. Då får vi bara modda. Så den går ut och så ut här. Så det hamnar i det hörnet. Det blir fett alltså. Sådär. Det var första böjen svetsat. Då ska den ner. Sådär. Då var gummikuddarna på plats. Tanken är här nu att få den i rätt position. Och sen svetsar vi 2 stag till vardera sida. Därifrån och dit. Och ett därifrån och dit. Det var första biten på plats. Jag skippar den bussningen tror jag, för det blir svårt att få loss avgassystemet. Så vi fortsätter hitåt. Sådär, då var det nästa böj på plats. Nu är tanken att vi ska få den att sitta så på den vänster. Blir nog bra tror jag. Och sista böjen på plats. Upptäckte nu att det här hålet är lite för litet för att kunna stänga dörren där sen. Så vi får såga upp det hålet lite större. Så får vi kapa av den där. Och sätta på en plåt på utsidan. Sådär. Det var sista böjen på plats. Och bussningarna på plats. Där har vi det. Nu ska vi bara såga ut en plåt. Och popnita dit. Så blir den perfekt. Den här skyddsplåten tillverkad. De ska sitta där över. Så vi borrar och popnitar fast den nu. Sådär. Då var sidepipen på plats. Jag har satt en skyddsplåt här. En värmeplåt som bara är klarlackad för att skydda lacken på bilen. Inuti här sen så är tanken att jag ska bygga en liten låda runt avgassystemet för att skydda för värme. Under så ser det ut så här för stunden. Det är bara ett 90-böj ner där. Så tanken är att jag ska kapa det här. Och sen sätta en flexböj. Och en V-bandsklämma. För just nu så sitter ju motorn sitter ju inte i, så att det är svårt att få det och veta exakt var avgassystemet hamnar sen när man har fått på downpipen på turbon. Så vi avvaktar med det tills jag har fått i motorn så att säga. Så det var allt för den här videon. Gillar ni den här så tryck tummen upp och prenumerera för att inte missa nästa video. Det var lite rörigt med tanke på att det är svårt att mecka samtidigt som man filmar. Men jag gjorde så gott jag kunde och filmade så mycket jag kunde. Så jag hoppas ni gillar det. Ha det gött!